Hej och välkomna till min kanal, det är jag som är Larry och idag ska vi spela lite Ultimate Epic Battle Simulator. Jajamensan, så ligger det till. Var micken lite närmare, sådär ja. Och här har vi då förra banan vi körde, det var ju då baktiden, dåtiden, förr i tiden, andra världskriget, välj själva, det är inte så noga. Och idag tänkte jag att vi ska byta karta till att börja med. Till vart är den? Jag känner att vi har inte riktigt njutit av vulkanbanan än. Så det ska vi göra idag. Och det ska vi göra i framtiden. Och jag vet inte vad som är lagom här. Jag tänkte att vi ska testa Mechwalkers mot Tornado Troopers. Och jag tänker så här, vi börjar väl... Det känns som att Mechwalkers är stark. Vi kanske är lika starka. Jag har ingen aning. Vi gör så här helt enkelt. De tycker 250. Jag tycker 10 000. Bam. Och 10 000. Det blir en väldigt liten trupp av det. Vi får helt enkelt se hur det här blir. Jag har ingen aning om hur de här reglerna fungerar. Så att... ja, det finns väl bara en sak att göra. Och det är väl att hoppa rätt in i slagfältet. Sådär, då var vi tillbaka. Och då är vi inne här. Och vi ser att striden redan är igång tydligen. Detta ville spelet. Här har vi då lag nummer ditt ena. Som är... Tornado Troopers, ja. 100 livar om. De står här och är helt förvirrade. Och springer mot vulkanen. Vad har vi då på andra sidan? Den drog igång med en gång nämligen. Det är så det blir ibland. På andra sidan har vi glada som hundar som skuttar fram. De här var det fartyg kan jag lova. Där är ju Star Wars inspirerad så det skriker om det. Så här också. Upp. Så får den lite schysst. Oh yeah. De är rätt snygga ändå. Men frågan är hur den här striden kommer att utveckla sig. Det vet inte jag. Det är lava i vägen. Det är därför jag vill ha den här kartan och ha inte bara typ några soldater nere i en brå utan de ska sprida sig över hela kartan. Och här så ser vi då våra stormtroopers heter de så. Tornado troopers heter de kanske. Tornado troopers mot Mechwalkers. Det är många nästan andra saker och de har jättefina puffror. Ser alldeles glada ut. Och vart tog jag dressin i vägen? Här kommer första kämpen. Jan Åke. Han springer in här. Han är redo för strid. Undrar hur mycket liv de här har. Han springer helt vilsint här. Han är så sugen, han springer mellan träden. Det finns två som borde klara av det kan man tycka. Upp för berget, och vad kommer han se på andra sidan? Om inte en till två gubbar. Eller en till 10 000. Och nu är skottlossningen igång här nere. Och dra på Trisse vad det flyger grej. Det här gillar vi att se. Det här är ju riktigt läckert. Nu börjar det ta sig. Fler sådana här enheter, det är allt jag har att säga. Han skjuter i väggen. Han är helt värdelös på det här. Och han skjuter kanonskott deluxe. Oh yeah. Siege mode. AOE. Då kan jag berätta för er redan nu vilka som kommer vinna det här. Om det är så de ska hålla på. Tror jag. Men de andra skjuter rätt så fort. Ser det ut som. Så man tar på rätt bra. Undrar hur fort de är. Eller hårt de är. Hur mycket liv de har. Det är det jag är ute efter. Utan så här. De har 10 000. Okej. Okay. Då lägger till så här att det måste rätt många skott från våra troopers för att de ska få ihjäl en sån. Men det smattrar så, eller alltså det här. Det är svårt att bli annat än glad. Det är så vackert. Så den gör mig lite glad faktiskt. Fast det här är ett problem för dem kan man säga. Det är rätt många kvar. Men här kommer lava rinnandes också, den ska vi inte glömma bort nu. Vi ser att här borta det strider så det skriker om det. Och numren går ju stenhårt ner här för våra trupper som bara flyger iväg av varje träff här. Men samtidigt har vi ett stycke lava som kommer rinnande så här mot våra glada Mechwalkers här. Och hur ska de hantera det? Vet de hur de ska hantera det? Eller springer de bara rätt in i det? För nu kommer den smygandes. Vad händer då? Det här var ju bara besvikelse. Tar de skada i alla fall? Det gjorde de! De tog 4000 i skada. Så alla de här trupperna här, de kommer vara typ... Ja, lite mer än halva livet kvar när de kommer fram. 60% kan man också säga om man är snabb i matten. Bara slitna, och det är naturligtvis en stor fördel för våra trupper här för att de behöver all hjälp de kan få. För de har fått ihjäl
2. Våra Tornado Troopers har fått ihjäl 2 robotar. Att jämföra med nästan 300 soldater som har gått ner så här långt. Så de behöver all hjälp de kan få. De står här i fronten, de bara tar skiten. För även om det skjuts fort, så betyder inte det att det skjuts bra. Kan man väl säga. Oj, oj, oj. Det kommer bli... Jag trodde det här skulle bli en mer jämn kamp, men då kan man väl se att det är en... mer siege AOE-enhet mot vanliga fotsoldaterenheten. Och hälften står jag bak och fika fortfarande. De har inte fattat hela poängen här. De står här i en stor klump och funderar på vad de ska äta till kvällsmat istället för att faktiskt ansluta sig till striden som händer här. Det skulle kunna bli så oerhört mycket episkt. Oj, oj, mycket mer episkt om alla faktiskt kunde bara bemöda sig att vara med och skjuta på varandra, men det vill de ju inte. De står bara fikar. Det är inte alls en bra karta för det här. Vilken besvikelse, måste jag säga. Det tycker vi inte om. De står ju bara och gömmer sig. Det här kommer bli väldigt ensidigt. Hur ensidigt är det här egentligen? Det är väldigt ensidigt. Vilket gör att vi har tänkt så här, va? Att vi hoppar ut ur det här. Vi hoppar till menyn. Och sen ska vi ändra lite. För att det ska vara en bättre karta för det här. För det här kan vi göra något läckert av. Vi tar... Vi tar World of Thieves. För den är stor och platt. Och så tänker jag att mechwalkers där, de ska inte vara 10 000, de får bara 1 000. De får vara färre. Och sen tar vi våra andra trupper som har gått och gömt sig här uppe, de får vara 10 000. För nu, mina damer och herrar, kommer det bli strid på riktigt här. Inget jädra tomteri. Utan full action hela vägen. Nu får ni se på landningsskärmen, för jag kan inte klippa bort det. Så är livet ibland. För jag laddar rätt så fort. De här robotarna, de är massiva. Men jag vill se lasershowen när alla öppnar eld samtidigt. Och nu ska jag ladda också. Hej och vad det går långsamt. Kom igen i spelet. Där har vi alla glada kämpar. Nu är de igång. De tar sin attack här. Och kolla här. Nu kommer det enda grejer, kan jag lova. För nu börjar de skjuta här. Och nu börjar det likna någonting ordentligt här. Kolla på det här slagfältet. Och var redo att njuta av den här oerhört antagligen fortfarande ensidiga fighten, för det ser ut som det. Men det är läckert. Det är riktigt läckert. De skulle stått nära med varandra. Våra soldater kunde skjuta från första början. Och för er som undrar, och jag har märkt tidigare videot, jag har varit lite hostig, så det går inte bra med den förkylningen, kan jag säga. Men den släpper någon gång. Ja, det här är ju fantastiskt. Jag är väldigt intresserad av att se vad man kan rita på de här enheterna, vad man ska ha för olika typer av slag och strider. För att det här är det mest ensidiga som mänskligheten någonsin kan plocka fram. Det finns ingenting som kan mäta sig med de här. Kanske en enhet som vi kanske hinner testa. Vi hinner testa flera saker i den här videon faktiskt. Och det har jag tänkt göra. Det blir en liten testa olika saker video här. För att jag vill se först hur trupperna fungerar. Och vi kan väl se och konstatera här, va, att det här är oerhört ensidigt. De skjuter både hårdare, längre och har AOE. Och då blir det bara slaktfest av det hela. Men det är ändå rätt så läckert. Jag gillar det. Jag vill kunna se den här vyn. Och skit som flyger. Gör mig lite glad. Och tänk om alla de här goda gubbarna skulle få skjuta samtidigt. Det har varit en helt annan historia av det här. Vi vet ju allihopa att det här kommer bli den mest ensidiga striden av alla. Och så är det ibland. Vet man inte hur enheterna fungerar exakt, då får man ta reda på det. Och det är så här vi gör det. Vi gör det genom laserskott som spränger bort av våra fotsoldater utan dess like. Men det är fortfarande något som kittlar i Star Wars-nerven. Även fast det här är inte riktigt i Star Wars, men typ. Det är så nära Star Wars man kan komma utan att någon som säger, tycker att de äger Star Wars säger: ja, men det här är Star Wars. Nu säger de bara: det är laser. Laser finns i annat också. Kolla vad fint där. Vi har en plan. Det här är ju det som är längst fram i tiden, va. Det är våra laserstrålar som vi kan flyga längs här. De skjuter rätt långt, kan jag lova. Hela vägen hit kommer det laser. Jag vet inte om de har så här long range. Det tror jag inte. Jag tror när de missar och skjuter över som det blir så. Nu börjar det tryta här. Det står sista kämpen. Kom igen nu, Ola Conny.
Ska de två vinna det här? Här är frågan, har de fått ihjäl någon? De har inte fått ihjäl en enda. Det är 9 soldater kvar, de skjuter på någonting som de inte kan se. Det är det som händer just nu, de får inte ihjäl dem. Men jag tror att den här striden är till slut, va? Men då gör vi som så att vi kan hoppa rätt in i nästa idé som jag har. Och då är det ny, ja, mest i framtid mot mest i baktid. Så vi ses alldeles strax. Så där, då är vi tillbaka igen. Och vi känner igen de här enheterna. Det är något färre nu. Det är 500 av varje här. De är på samma lag den här gången. Men på andra sidan, om man är snabbläst här, kan man se att det finns några dinosaurier där borta. Jag funderar på när jag ska få in dem i videor igen. Jag tänkte, nu. Det är nu det händer. Vi har 2000 typ Tyrannosaurus Rex mot resten av världen. Det är fotsoldater, det är laser, om det är dinosaurier i mängder. Och nu börjar smatterfesten här. För den här rangen kommer göra nytta. Men kolla, nu snackar vi. Vilken strid det här är det vi gillar att se, va? Laserkanoner en mass. Det bara sprutar skit. Men det är dinosaurier i vägen. Och de är köttiga och biffiga. Och tuggar folk på läppen stenhårt. Vi ska inte glömma bort att vara mexavak. De har förbannat mycket liv de också. De kan stå upp mot de här dinosaurierna. Och sotodater i mitten kanske inte lika mycket. Frågan är då, vem kommer vinna? Jag skulle tro att dinosaurierna när de väl kommer fram nu kommer ha en god chans. För att det är ganska så många där borta. Men 500 stora mech walkers. Vad kan de göra mot det här? Det är frågan. Kommer de kunna stå emot? Det är ingen som vet faktiskt. Då kan vi få fina scener. Jajamensan, det här var väldigt trevligt. Så jag blir glad när man hittar nya enheter som man kan testa saker mot. Och med och kring. Oh, det är så härligt att se. De måste ha gjort något med spelet, för det flyter mycket bättre än vad det brukar, kanske. De måste ha släppt en optimering. Eller ja, kanske inte. Det ser ut att göra det ändå. Trevligt, trevligt. Det här är vackert att se. Det här gör mig verkligen helt varm inombords att se. Men det här fältet av dinosaurier, va? Man tänker, ja, men det är dött ganska många dinosaurier. Men det har det inte. Inte om man kollar bakåt i slagfältet här. Och ser den här mattan av skit som bara ligger där. Redo att tugga vidare när frontlinjen går ner här. Och vi hoppar in här så ser vi att, ja, mechwalkersna, de får ihjäl både det ena och andra. Om vi kollar på en dinosaurie, mycket liv har en sådan. Hoppla! De har sina 10 000. De också. Precis som en mechwalker, tror jag. Jajamensan. Och nu ska vi gå och visa vem som bestämmer. Ut och spring. För att vi vill delta i den här striden. Vi ska hitta en flank här där vi kan stå och peppra på från sidan. Kolla här vilket skottläge vi har. Vi ska bidra. De gör 120 skada per skott. Eller per... Jo, per skott. Men de kan inte gå och skjuta samtidigt. Det är lite tråkigt. Det hade varit riktigt läckert att kunna göra det faktiskt. Det hade gett lite extra Star Wars-känsla. Men de tuggar på. Det tar en stund för dem helt enkelt att få ihjäl en gubbe. Men de kan han stå där och peppra på. Samtidigt där. Hur mycket skada gör en dinosaurie på slag? Det får vi ta reda på det också. För det vet inte jag. Anfall! De gör 1500. Ja, okej. Okay. Så det är en ganska stor skadeskillnad. Men det som såg ut att bli jämnare i början var när dinosaurierna sprang framåt och föll en och en. Det har helt och hållet jämnat sig ut nu. När vi ser att, ja, de nog har lika mycket liv. Men våra dinosaurier, de gör 10 gånger så mycket skada. I princip. Och det kommer naturligtvis ställa till bekymmer. För nu är de inne och gott och sig mitt i högen här. Åh, det går inte bra där. Jag ska inte göra sådana kommentarsvideor. Det går inget bra när rösten börjar svika. Och milda makter. Kolla på slagfältet. Jag tog nog lite för många dinosaurier. Hälften får inte ens... Alltså de här bak, de står ju här och tänker... Vad står vi i kö till? Finns det något där framme? Jag ser lampor. Serveras det frukost?
Herpy derpy, så står de där. Men de här framme, de vet vad som händer. De vet att det är plåt. Niklas till frukost. Våran kämpe står här. Glad i hågen och pepprar på. Men han kommer snart få smaka på käkarna här. För här kommer Ivan den förskräcklige och börjar tugga. Arg som ett svin. Och avståndsattack utan dess like. Och snart kommer våran hjälte att falla. Vi ska hindra det här. Vi ska stoppa det här. Skjut på dig då. Skjut på dig då. Och nu är livet knapert här. 2500 kvar. Men han tar faktiskt bara 500 skada per slag. Bra Patricer. Jag dog. Så kan det gå. Nu börjar de runda av här. De kryper in från både höger och vänster. Och det innebär att våra 250 robotar som är kvar här, de kämpar i motvind. Och frågan är, eller jag vet ju om, det finns ingenting de kan göra. Dessutom är den ganska långsamma. Om de nu hade velat och kunnat försöka fly, så hade de ändå inte kunnat det. För de hade blivit nedjagade av, ja, 1700 T-Rexes. Hack i hälen än, som tuggar dem i njuren. Det är klart att det hade ställt till bekymmer. Men det är alltid kul att få plocka fram de här stora, smaskiga enheterna som går upp i duell mot varandra. Och vem man hade kunnat tro? Jag trodde inte det skulle bli så här ensidigt faktiskt. Jag trodde ändå att de skulle sätta upp lite av en fight. Men det blev en walk in the park för våra dinosaurier. Vi ser att det är några skott som piper iväg här ut i luften. Men de gör inte mycket nytta. De fastnar i dinosaurierna. En dinosaurie dör lite nu. De dör lite då. Men våra robotar, de dör betydligt snabbare. Och ju längre in de kommer att äta sig in här, så värre kommer det bli. De försöker verkligen runda av. Vi kanske ska hjälpa dem lite på traven här. Vi trycker på ett V. Vi trycker på ett Rally on me. Och sen tar vi helt enkelt, för att göra det här, attack target, in och slåss. För att kunna verkligen få en schysst omringning här. För att kunna förkorta striden lite. För det vi vet är att det här är redan slut. Det finns ingenting våra plåtniklasar kan göra. Så vi släpper lös de här och de kommer gå in. För att verkligen få en schysst omringning. Cirkeln börjar sluta sig sakta men säkert här. Och vad ska de göra åt det tycker de? Ja, det finns inte mycket de kan göra. De kämpar, de sliter. De försöker göra något åt det här. De kommer slåss till sista droppen blod eller olja eller vad de nu tappar. Det ser inte ut att vara speciellt mycket. Men till syvende och sist så är det urtidsdjurens dag det här. Med käkar av stål, med lår av får. Rimmen går inte bra här. Så tar de sig fram runt omkring, hitan och ditan, höger och vänster, upp och ner, fram och tillbaka. Och tuggar sig sakta men säkert genom våra plåtniklasar. Och det finns ingen som kan sätta emot. Vi har snart under 100 mex kvar. Och står här i centrum och funderar på varför de gick upp i morse, tog på sig kalsongerna och gick ut på sin morgonpromenad. De sa att det skulle bli en trevlig promenad i dalen. Det blev det inte. Det blev en otroligt ensidig massaker. Där hela forntiden, hörde jag på säga, det är inte ens forntid här naturligtvis. Jura, krita. Någon sådan period som var för väldigt, väldigt, väldigt länge sedan. Marscherade in och sa, visst var det bättre förr. Och här har vi då beviset på det. Allt kanske inte var bättre förr. Men käkarna av stål, de visar att gammal är äldst. Utan problem. Nu kanske vi ska vara lite rättvisa här också och konstatera att, ja, det är fler dinosaurier än robotar. Men det var 500 robotar plus lite förstärkning. De har inte fått ihop ihjäl några 500 dinosaurier. Och då fick de ändå börja skjuta. Utan det är helt enkelt så här att de här dinosaurierna, de är stora, de är starka, de är manliga. Och de visar att mat, det är gott. Nu är det så här va, att jag har ju gått igenom de flesta enheter nu i det här spelet. Så är det någonting ni specifikt vill se, så skriv i kommentarerna där någonting. För att jag är ju så då naturligtvis att jag kollar där och tänker, det här skulle vi kunna testa. Och så testar jag det. Som till exempel förra videon där det helt enkelt var tyskar mot amerikaner från andra världskriget. Och har ni inte sett det så gör det. För att det var
en strid som hette duga. Det var mycket skottlossning men väldigt lite laser kan man väl säga. Så jag lämnar en kommentar om det, för det är alltid intressant att se. Och jag tror att medan de här blir uppätna de sista, ja, de sista två dussorna och några till, så är det dags att börja avrunda den här striden, eller den här videon för den delen, för den har ändå pågått i 20 minuter nu. Så tack så mycket för att ni kollade på det här. Glöm nu inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Och lämna en tumme upp. Så ses vi i nästa video. Jajamensan, det gör vi. Ska bara vänta ut de sista kämparna här. Men vi kan inte lämna dem nu. De har sitt last stand. Last march of the ends. Jag kommer inte på fler referenser. Men de är på väg ner nu. De är under dussinet kvar. Ett halvt dussin. Fem kämpar. Vem blir den sista? Johnny Bravo. Som tror att han kan ta det här. Ytterligare två går ner. Det är tre kämpar kvar. Två. Det är en kvar här. Åke är nere. Nåväl, det var allt för den här videon. Tack så mycket. Och hej då.